Vi måste prata bitcoin igen. Jag gjorde det i avsnitt 20 den 14 augusti. Då hade bitcoinen precis passerat 4 000 dollar och jag hade ett resonemang om hur mina gamla texter från 2011 när jag på allvar började bevaka bitcoin hade gjort folk till miljonärer och sådär. Vill du veta liksom min bakgrund och min grundläggande take på bitcoin så gå tillbaka till avsnitt 20 och titta på det. Nu passerade bitcoinen igår 17 000 dollar. Sen landade den på 15 000 dollar när börserna stängde. Och det är ju fantastiskt. Alltså det är upp 1400% på ett enda år. Och det totala värdet av bitcoin nu räknas på till, till ungefär 250 miljarder dollar. Det är halva Sveriges bruttonationalprodukt. Fantastiskt. Och den vanligaste frågan jag får idag det är, är det här en bubbla? Jag kan bara säga, jag vet inte. Men jag kan, en kul grej förresten, jag jobbade med, med tre stycken sparbanksstyrelser igår. Eh, jag kan säga nästan den enda frågan de inte ställde, det var, hur är det med bitcoin? Och det tycker jag nog är ett sundhetstecken egentligen. Vi behöver lite reality check i den här diskussionen. Men det ska vi komma tillbaka till. Först det här med bubblan. Anna Felländer till exempel säger ju att det här är en, en, en spekulationsekonomi nu. Hon pratar om att bitcoin har ingen koppling till värde längre utan det är bara någonting vi, vi spekulerar i. Ungefär som vi kan spekulera i olja eller guld. Även om det liksom finns en underliggande värderingsprincip där så går ju det värdet upp och ner så här för att vi spekulerar i det. Vi chansar på att det ska vara mer värt nästa år än vad det är idag alltså. Och är det så så kan det naturligtvis vara en bubbla. Den kan spricka helt. Bitcoin kan bli värt ingenting men den kan också spricka och hamna på en annan nivå så här, Vi får se. Om det är så att det är en spekulationsekonomi. Och om det är så att bitcoinen just nu värderas på grund av det värde den har eller det framtida värde den kommer att ha. Då är det definitivt ingen bubbla. För att då, om, om vi leker med tanken att bitcoin kommer att vara den kryptovalutan som vinner. Att kryptovalutor kommer att vinna, det tror jag. De kommer att sluta det traditionella monetära systemet. Men det är långt ifrån säkert att det är bitcoin som är den valutan. Men om, om vi antar att bitcoin är den valutan, då ska ju alltså bitcoin så småningom omfatta 100% av världens bruttonationalprodukt. Och eftersom vi vet att det finns oändligt antal bitcoins, vi kommer aldrig kunna skapa mer än 21 miljoner bitcoins. Vi är just nu på 16 miljoner och det är svårare och svårare att skapa nya. Men då ska ju 21 miljoner bitcoins representera hela jordens BNP, hela världens BNP. Och Idag, med ett värde på 250 miljarder dollar så ligger vi på ungefär 0,3% av världens bruttonationalprodukt. Så att om du väljer att chansa på att bitcoin kommer att vinna och representera allt värde i världen så är den exceptionellt undervärderad idag. Är ni med? Bra. Det som jag tycker vi behöver prata mer om, det är hur vi pratar om bitcoin. För debatten idag är inte bra. Vi hade en möjlighet här att använda det här till en fantastisk diskussion runt, runt kryptovalutor, värden, framtida ekonomi, makro och mikroekonomi och så vidare. Och Det känns som att vi slösar bort det lite grann. Jag gick in i, i mediearkivet, Retriever och så sökte jag på, på bitcoin där och kan konstatera att 2011 och 2012 så skrevs det nästan ingenting. Det skrevs 68 artiklar. En av dem är min för övrigt från 2011. 2013, 1600 artiklar. 2014, 3100 artiklar. Det här var den första bitcoin hypen när medierna började skriva om det. Sen sjönk det. 2015 och 2016 så låg det på 1600-1800 artiklar om året. Och hittills nu i år, 2017, så är vi uppe på 4300 artiklar. Alla skriver om bitcoin idag. Och traditionella medier skriver om bitcoin ur ett väldigt negativt perspektiv. Det är nästan alltid bara traditionella ekonomer som uttalar sig och, och, och dissar det här och säger att nej men, Riksbanken kommer alltid att behöva garantera valutorna. Och så är det ingen som nämner de traditionella valutornas haverier med hyperinflationer och sånt. Googla gärna det så ska ni få se hur illa det har varit med de traditionella valutorna genom åren också. Um eller så är det bara så här. man pratar bara om hypen. Man gör väldigt, väldigt lite arbete med att försöka liksom lyfta den här debatten. Och om vi tittar i, i de nya medierna, till exempel i, i techmedier och sånt, så är det precis tvärtom där. Där handlar det bara om möjligheter och bara om hypen. och, och, och ja, det, är så, det är så trasigt. Det finns liksom ingen riktigt bra, diskur, ingen riktigt bra grund för det här. Och favorithistorierna just nu, både i den gamla och nya världen egentligen, det är att prata om folk som förlorar sina bitcoins på olika sätt. Antingen genom att de, att de blir utsatta för något slags brott, att folk bryter sig in och snor deras bitcoins, antingen på börserna eller i deras egna privata plånböcker, att de blir hackade. Eller att folk faktiskt slarvar bort sina bitcoins på olika sätt. Och nu är vi framme vid vad jag tänkte be om här. Det finns, det finns ett par historier som, som sticker ut. En historia är om den här mannen som 2013 slängde en harddisk där han tidigt då hade varit igång och minat lite egna bitcoins. Han säger att det finns 7500 bitcoin på en harddisk som han slängde och som idag ligger begravd på en soptipp. 7500 bitcoins, är ungefär en, en miljard i värde. Lite drygt. Eh. Så det är klart att, att det här är en historia som har poppat upp här nu igen, så fyra år senare. Kul historia. En annan kul historia som är, är väldigt lärande det är Mark Frauenfälder, en av grundarna till, till Boeing Boing, när han slarvade bort pin-koden till sin, till sin hårdvaruplånbok där han hade sparade och hur han liksom går igenom en resa här för att försöka packa upp de här och alla hans våndor och sånt. Den finns på Wire, det är en fin historia. Men den historien som jag vill ha hjälp med, det är en historia som florerar om det att någon gång på ett Dreamhack delades ut ett tröstpris. I någon form av tävling så delades det ut ett tröstpris i form av en USB-sticka som där låg 100 Bitcoin på. Och jag vet inte, det är hur många som helst i min omgivning som har hört den här storyn. Men det är ingen som kan peka på någon slags hård källa eller referens till det här. Och det vore helt underbart om ni kunde hjälpa till och försöka sprida den här förfrågan. För att jag vill verkligen ha tag på den här storyn. Är det så att den är sann så måste vi ju få tag på den här, den här, den här storyn runt de här 100 bitcoinen på en usb-sticka och höra vad som, har, vad som har hänt med dem. Så uppmaningarna är två stycken idag. Det ena är att du, att du funderar på allvar över allting som du, du läser och hör om bitcoin och försöker liksom gräva och bygga din egen bild. För det här är viktigt, oavsett om det är bubbla eller inte så är det viktigt. Och det andra är att du hjälper mig att hitta den här storyn från Dreamhack.